Break my life. Yeah, man. Det var inte så jag tänkte göra. Men det var faktiskt nästan efterblivet. Men vad gör du? Samma. Jag vet inte. För helvete grind. Alltså fy fan vad de har failat med den här banan. Jag kan sluta tänka på det. Ja, så kan man också göra. Ta bort det grejer i fan. Så. Ja. Rubbery Bob. Mm.